jävla partymusik här. Alfred Chicken vet du. Fan ligger han på en gren. Jag tror det var Slembers, men det är en gren. Kolla vilken fin, vi gör så här direkt. Kolla vilken fin Super Game Boy border det här spelet har. Skönt att de faktiskt bryr sig. Det är en sol. Vi ser. Äventyrsdags. Let's go i Alfred Chicken. Den Super Game Boy Enhanced, vad säger man? Förstärkta Super Game Boy grafiken. Färgen. Ja, whatever. Winner, winner, chicken dinner. Nej, winner, winner, Alfred dinner. Det är mycket ljud nu, alltså, överallt. Mm. Nu ska vi se här. Jonsson kommer med asskön statistik här. Innan vi scrollar upp och kollar vilka som är här. När vi har spelat Alfred Chicken i 11 minuter och 45 sekunder så har boxelspelen, alltså boxel 1 och 2, tagit exakt 5% av den totala speltiden. Så 465 spel och 1745 timmar in i projektet. Så kan man tänka sig att boxel fortfarande spelats var 20 sekund. Ja, så den här lilla stunden jag sitter och pratat här så har vi ju typ sett... Vad är klockan? Ja, vi har snart sett boxel i 6 sekunder. Så det betyder att varje stream skulle vi kunna spela ett boxel i 9 minuter. Och så hade vi varit klara med det nu. Det är ganska lång tid. Men det är inte lika lång tid som Mario Picross. Två tar som Mule har klarat av. Och Rospiggen sitter och streamar. God kväll och välkomna. Grus och Wesper vet du. Tidiga bägge två. Hej! Och där fixar vi den där direkt vet du. Empress, snyggt. Slash VIP Empress. Nu måste stava rätt här också. Empress Han. Sådär va? Kan inte lägga till VIP. Då stavar jag säkert fel. Då kör vi en Ctrl-C på den. Där har vi den vet du. Snyggt, snyggt. Storfmusat Empress, välkommen till med VIP-badgen och allting där. Som sagt, det finns ett begränsat, jag vet inte hur många vi har kvar. Någonstans kan jag läsa hur många VIP-badges jag får lov att dela ut och det är baserat på hur många prenumeranter man har haft som max någon gång i tiden, får jag för mig. Typ så här 50, 100, 250 eller någonting. Det finns någon maxgräns där. Det går säkert att googla fram om man är nyfiken. Men Empress knep sig en VIP-badge. Den kommer ju ligga där för alltid. Fastän att jag och Emily slutar streama. Det är ju samma sak med emotes och allting. Man kommer ju finnas kvar på kanalen. Men det snackar vi om senare i år helt enkelt. Tjena Weird Wolf. Tasmanian Story Wolf. Hoppas allt är fint. Vart var vi? Vi ska scrolla ner här. Grus och Westbro här. Herr Bengtsson, god kväll. Välkommen. Tjena Jonsson. Välkommen. Hej Goliath. Hej Techbox. Rospiggen såklart. Välkommen. Susanne Lice Cake. Välkommen. Tjena Koltrasten. Rickard kommer in och skriver SM VM kommer i år hållas i Europa. Mycket, mycket märkligt. Välkommen Rickard, inomhus, SM utomhus, ja, det är också märkligt, Rospiggen. Powerpuffo, god kväll, välkommen Rospiggen, tack för bitsen och prenumerationen såklart, Everbit. God kväll och välkommen, där kom det lite bits från Techbox, tack så jättemycket. Empress, god kväll, välkommen såklart, det är fint här, Powerpuffo, hade det snöat typ ingenting så hade det varit ännu bättre, tack för, ja. Kommer bara skotta ut den här jäkla bilen klockan 5 på morgonen imorgon. Och det ser jag inte fram emot. Ja, det snöar som tusan. Gör det inte det i stan alltså?
Jag trodde det var. Åh nej, det har snöat. Det kommer en centimeter i timmen här. Det ser jag inte fram emot. Välkommen Corvus. Nu ska vi se, Rospegeln kom fram till timma 70. Nice, nice, nice. Troddmusik, välkommen Tippex, välkommen, tack för biten. Weird Wolf, tack för biten såklart, hallå. Troddmusik hade vi där, ja, tjohojt. Vad tycker du om Gamecube? Gamecuben är fin, powerpuffo. Jag har inte så mycket Gamecube-spel kvar dock. För att, det är gött att rensa lite i hyllan, men... det är en väldigt bra konsol. Kodetski, tack så jättemycket. Välkommen. Love sin garageplats. Ja, det var väl det enda som var bättre med den förra lägenheten i stort sett. Nice med snö. Synd att det är ovanligt i Skåne. Ja, det, alltså så länge snön ligger och vägarna är rena så är det fina. Men nu när jag vet att det kommer snöa en centimeter i timmen fram till att jag ska rota fram bilen om 11 timmar och då redan har snöat i typ... Ja, det kommer ligga 15 cm snö framför nu. Så det ser jag inte fram emot. Men det är mitt problem imorgon. Det behöver inte ni grotta er ner i. Här i Hallsberg har det snöat hela dagen. Ja, ja, det började vid 3 eller någonting tror jag. Vid 2 kanske. På 200 unique chatters har man 100 VIP badges. Ja, går det på unique chatters? Vilken märklig grej. Ja. Jag vet inte om vi har nått upp till 200 unique, jo, det borde vi ha gjort kanske. Jag tror 400-450 max tittare någon gång. Men alla snackar ju inte såklart. Det blåser men inte så mycket snö, all right. Och det går bra för Nets, ja, jag trodde den. Det är ju Nets Chicago i natt. Och den ska jag kolla på imorgon när jag kommer hem från jobbet. Så den ska hålla mig borta från sociala medier och allt annat imorgon. Det är spännande troddmusik när våra lag clashar. Fiskar du efter att någon piper hem till dig? Fiskar du? Jaha! Ja, nej, det tror jag inte, Rickard. Det tror jag inte. Jag skulle behöva en eldkastare eller någonting. Det hade varit. Så länge man inte kommer för nära bilen. Så. Mm-hmm. Alfred Chicken. Det är väl lika bra. Byrå. Nu ska vi se, nu händer det någonting här. Nu blev det mono. Varför blev det mono för? Nu blev det stereo. Whatever. Teknik. Ja, alltså... Nets borde vinna. Om inte Chicago bara helt plötsligt exploderar. Och det kan ju lag göra ibland. Så vi får se. Vi får se, trodden. Time will tell. Alright, plattformsspelet Alfred Chicken har jag aldrig spelat på Game Boy. Jag har provat det på andra format, för det här är ett sånt spel som finns på varenda format. Det finns väl på NES och SNES, PlayStation 1, PC, you name it. Det finns säkert på Game Boy Color och GBA och allting. Oh, julmust har både Corvus och Emily tagit fram. Men när jag hjälpte Sol i syntax error 2003, det var det. Så spelade vi musik från Alfred Chicken till PlayStation 1. Och ända sedan dess har jag aldrig spelat igenom ett Alfred Chicken-spel. Så det här blir det första. Fastän att jag har lyssnat på musik. Nej, den här låten i flera år. Nets borde vinna om nu är i Chicago. Ja, jo, precis. Veva igång. Ja, men nu kör vi, Rickard, vet du. Nu vaknar han. Vad händer? Map. Vi ska hämta... Start. Okej. Okay. Farsan ringde och gav en väderrapport. Det snöar snöbollar. Det blir skoter. Okej, så vi dog på den första fienden. Timern. Okej, vi får inte hoppa på fiender. Vad är det här? Jaha. Okej, det är som, vad heter det? Ducktails. Man måste trycka neråt i luften. Kan vi göra en reset på den? Ah, skitsamma. Men vänta här nu. Vad kan han göra? Kan man kan trycka på A-knappen i luften.
Kan vi... Ja, vi kan hoppa ännu högre om vi gör så. Åh gud. Nej men, Bip. Vad gör han? Det är som Bonke, ja precis. Ja, jo precis, det är som Bonke eller DuckTales, det beror på. Men... Kan vi hoppa? Jag måste förstå det här. Det är som Shovel Knight. Vi kan ducka, vi kan... Okej, okay. Vad gör start? Pausar. Select gör ingenting. Ja, vi tar en kik i manualen. Ska vi se här, vad står det i manualen, Rospiggen, tack. Move Alfred left, right, enter a door, peck while standing. Okej. Okay. Okej. Okay. Dive bombing destroys the monsters, but be careful, some monsters can defend. Swimming, start button, select button. Bombs, if I had put a jam, bullets, A button, jumping, spring, falling. Skön manual. Start in the game, balloon. Alfred must peck all balloons on each level. The last balloon floats Alfred to Mr. Peckle's space lab, where he gets points and extra life based on bonuses. Okay. Diamonds. A girl's best friend. Diamonds of Fluella's favorites. There are 60 diamonds on each level. An extra life, okay. Doorways, buttons, bonuses. Score chart. Oh, herregud vad mycket grejer att läsa här. Mr. Peck's secret room. Pot of jam. Secret. Okej. Okay. Gameboy-hyllan kör vi där väl. Ja, men då kan vi lika gärna. Han spelar Gameboy om du inte rör. Aha, det måste vi kolla på. Kan lika gärna starta om det där när jag dog två gånger på första gumman. Gameboy-hyllan säger du. Då ska vi se här. Hur gör vi då? Då gör vi så här. Dit ska vi gå. Så pausar vi timern där, vet du. Och så kör grus Ove en bitalert. Fan, det händer mycket grejer här idag alltså. Har du någon bitalert på G eller grus? Eller hur blir det med det? Snyggt, snyggt samlat. Hur som helst. Yeah, skriv på Discord eller Messenger eller någonting. Så styr vi upp den. Empress löser in, vad heter det, VIP badge. Rospiggen vill kika i Gameboy-hyllan. Och grus fixar sin egna bitar. Snacka om det efteråt. Ja, men precis. Ta den när det passar dig, vet du. Hinner vi gå igenom hela Gameboy-hyllan innan slutet? Ja, alltså det... Grejen är ju så här också, herr Bengtsson, att jag och Emily kommer behöva synka. För vi vill köra vår final. Att hon exempelvis kör på fredagen och jag kör på lördagen. Eller tvärtom, vi kör något i den stilen. Så jag kommer ju hålla på med mitt sista spel och hon kommer ju hålla på med sitt sista spel. Och är den ena inte klar och den andra klar, så kommer vi behöva synka det så att vi blir färdiga typ samtidigt och hinner utannonsera finalen så att folk kan ta åt sig infon och grejer. Så får jag tid över så kan vi bara sitta och gå igenom Gameboy-hyllan sakta men säkert liksom under streams när vi inte spelar och så. Så det borde du inte vara... Vad är kanelknäckaren för Coop? Är det samma märke? Eller var det annat märke? Jag trodde det var samma märke. Det var märkligt. Ja. Nej, men så det behöver du inte vara så fundersam över, herr Bengtsson, tror jag. Det tror jag vi löser. Night Quest på Gameboy. Det här vågar jag nästan säga att det är nog inte många i Sverige som har ett komplett Night Quest. Det här impulsköpte jag av en holländare via SNDB. Tjena Tim, god kväll, välkommen. Och det är många år sedan nu och det här har gått upp i pris sen jag köpte det av han. Och det är väl sant med alla retrospel de senaste åren. Men det här känns ovanligt komplett tillsammans med typ spel som vet jag, Great Greed och Spud's Adventure.
Vad märkligt, då har man ändrat design eller någonting. Skitsnygg låda, precis som där. Oops, jag kan ha glömt bort min bitarör. Har du löst in en sån? Nu ska vi se här. Hantera förfrågningar. Designa för... Ja, där har vi koltrasten, vet du, för 2 veckor sedan. Det har jag mer glömt bort, tydligen. Det är därför jag låter den ligga kvar, till jag faktiskt har lagt in den i streamen. Dock så är kassettbands bortplockad. Eller jag tror att den försvann av sig själv, för det gick så lång tid. Men det löser kassettband en gång, det är jag helt säker på. Men det är lugnt. Ja, men precis, det här är ett bra spel, precis som Rospiggen skriver där från mitt Google-dokument. Halvt okänt RPG i Europa, de står aldrig kom hit. Unikt upplägg till sina strider, annars står det tempo i spelet, ingen överraskning. Men ibland är det trevligt att köra igenom ett genuint bra RPG. Rekommenderas varmt. Som sagt, fräsch utsida, snygga kortsidor, Night Quest, återigen. Jag tror att många av er aldrig ens kommer se det här spelet komplett på en mässa. Om inte jag säljer det. För det här känns snuskigt ovanligt i Sverige. Night Quest. Taking on the challenge alone, Sir Will accepts a series of bold quests to defend his land. Battling dread beasts and wizard most foul, the brave knight shall face his greatest fear and his finest hours. Det var inte mycket text på baksidan på den här. USA flärpar såklart, eftersom att det inte är släppt i Europa. Det finns i Japan, men eftersom det är ganska texttungt. Så är det nog ganska dumt att köpa det på japanska, om man har tänkt spela det. På 90%. Ja, precis. Ja, men det är nice, Rosbyggen. Man har en bra skick. Ja, just det. Jag får med att vi använder den här manualen ganska mycket faktiskt. Man får ju storyn och grejer och allt sånt där i början. Vi ska se här. Password system. Lite allt sånt här. Väldigt... Och sen här för mig att när vi kommer lite längre, ja, här får man förklara hur attackerna funkar. För det var ju det som var att alla attacker funkade ju bra mot olika fiender. Så använde man Eagle Attack här, som typ var en downstab, så var det bra mot fiender som kanske hade en icke-skyddad rygg, så att det tog mer skada på dem. Bra med armors och grejer i manualen, slipper man ha sånt. Och sen, precis. Det är en liten sån här mini... Ja, precis. Den första questen är att besegra The Wild Goblin King. Så då får man en liten mini-walkthrough här. Hur man ska göra ifall man har... Tänk på att det är 90-talet och folk var inte så vana vid att spela RPG:n i USA, liksom. Så då fick man en liten mini-guide här. Det har ju varit i många av de här Final Fantasy Legend och även Final Fantasy på NES och sådär har ju... Ja, precis. Det är till och med third quest där uppe. Så nice manual, bra skick och en mycket fin USA-kassett där också. Så det var ingen överraskning. Den där, det här är fan bra fråga. Bra skick för Gameboy. Alltså den här hade jag koll på att den var komplett i USA. Då det är ett ganska ovanligt spel. Så den är kul att ha i hyllan. Jag skulle vilja ha Great Greed också som är lite liknande spel. Då ska vi se, då fortsätter vi med Alfred Kyckling, som är han död 2 gånger på 4 minuter. Och tack för inlösen av Gameboy-hyllan och även till Grus Chicken everybody. Okej, okay, så nu förstår vi lite mer här. Så samla diamanter, bra. Vad stod det i manualen om B-knappen? Man gör typ ingenting med den. B-knappen. Om man har bomber kan man lägga bomber. Om man har kul eller skott kan man skjuta skott. Du har en fågel. Okej. Okay. Vad betyder femman där nere i hörnet då? Det är ett ägg och en femma. Är det one-ups kanske? Har vi det någonstans här? Score i nummer 1-5. Number of Alfreds remaining. Ja, det var ju logiskt. Number of diamonds. Bonus time remaining. Ja, vadå bonus time remaining?
Den räknar ju upp. Ja, hur som helst, vi kan flaxa. Vi kan flaxa med vingarna. Ni vet alla sådana här spel som man kan åka ner lite långsammare i. Okej, där ser det ut som inte... Ja, just det. Så på en trampolin så kan man ju flaxa så där så man slipper. Ja, okej, då blir det sådär. Åh, herregud. Åh, nej. Upp. Nej! Vad gjorde han? Vad är det här då? Ah, nu förstår jag. Vi var i ostvärlden. Oj, nu är jag inte upp i chatten. Haha, eller hur, Rickard? Okej, okay, så då vill de att vi ska hoppa hit då, eller? Boing. Men de är ju så nära kanten där. Flytta på er. Alltså, det är jätteawkward momentum i spelet. Emilys drömresemål. Ostlandet. Hopp! Nej, jag försökte trycka neråt. Okej, okay, det går inte att vara så snabb med den där animationen. Ja, ah, precis. Jag ska... Ja, ah, han vänder sig jättelångsamt till luften. Han blir gängfjädrar. Alltså, jag trycker ner nu. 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 Det är ganska fördröjt, alltså. Vad betyder tvåan där? Var det hur många checkpoints vi har kvar eller? Ja, precis. Två ballonger till då vi klarar med banan. Rear-vibbar. Jag vet inte vad det är ens. Okej. Ah. Okej, okay, det var tvungen att vara lite snabbare kanske. Som Banjo-Kazoo, ah, okej. Okay. Aha, det var ingen... Var det ingen timer på den? Nej. Jag trodde att det var. Ja, men ska vi inte göra så, eller? Boing. Det är sämre spelkontroll än vad man tror här, alltså. Tyvärr. Men det går inte på tid, så man ska vara glad för det lilla. Nej, det verkar inte som vi kan ta den sådär. Alltså! Han är så dålig. Jaha, man behöver inte masha, man kan hålla nere knappen. Okej. Okay. Håller jag nere knappen så hoppar han automatiskt dessutom. Ja, ah, plattan där har jag aktiverat redan, om det var den du tänkte på. Och då har de här blocken spånat. Ja, ah, får jag lov att stå? Ja, ah, jag får lov att stå på den. Ja, ah, men då så. That makes sense. Jag gillar musiken dock. Den som roterar. Ja, men precis den. Ska man leta ballonger? Ska det vara sånt jävla spel man går fram och... Ja, precis. Det verkar vara ett collectathon, Rickard. Den värsta typen av plattformsspel. Nej, vad gjorde vi nu? Jesus. Aha! Så när vi gick in där så aktiverade vi det här blocket och då... Ja, det där är en genre, Rickard, som gärna hade kunnat fått försvunnit ur liksom spelhistorien bara. Vattenkanna, vad gjorde den?
manualen. Diamonds, buttons, watering can. This is one of each of the worlds. There is one in each other. Some are very hidden, so look hard. Mr. Packard awards an extra life for every can Alfred can get. Påminner om Mario Land 2. Tycker du det? Ja. Jag kan inte riktigt se. Blum. Du har extrem delay i skogen. Du brukar jämt förläxa detta med annat kyckling. Ja, men precis. Jag vet vilket du tänker på. Boing. Boing. Aha, vänta nu. Så om vi bara trycker neråt så kommer vi så långt. Och trycker vi neråt och sen A, då kommer... Okej. Så man kan göra någon sorts kombo. Som gör att man kan hoppa ännu högre. All right. Ska vi ta dem här nu? Åh, jävlar. Ja, men ofta. Aha, man kunde... Jag trodde att vi kan flyga helt fritt. Vad händer? Stage clear. Time gånger 10. Diamanter gånger 60. One up. Hitta en vattenkanna. One up. Aha, stage 2. Stod det något? Aha, kan man spela om banorna? Varför ska vi spela om banorna för? Kiwi crazy. SPI! Skål för den, vet du. Välkommen. Tack så jättemycket för prenumerationen. Kul jultävling den hade på Instagram också. GG till Hellan för tusan. Han krossade the competition. The game is lots of secret hidden parts. Men... we the mecha chickens have eggnapped Billy and his brother. We have Floetta too. Har, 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 har. To play. Balloons, doorways, bonuses, on-off block, Mr. Personality, watering can, bonus game, the enemies, the evil mechas. Nej, manualen verkar inte avslöja någonting om hur många banor det är. Kanske blir några extra slut när man samlar. Ja, precis. Det kanske är så att vi måste samla vattenkannorna, Empress. Vad står de vattenkannorna i manualen? Diamonds, doorways, buttons. Well, there are some are very valid. So look hard. Mr. Peckles award an extra life. Det är den som står. Jag tror att vi kan få time over på 600. Clock gives 100 extra time units. Tjena, error, välkommen. Färg. Ja, det är ju Super Game Boy Enhanced här, vet du. Det finns ju en handfull spel som utnyttjar Super Game Boyens kraft. Så de får vi njuta av. Sen att vissa skärmar är mer och mindre färg. De kör den här klassiska en färg per värld. Ostvärlden var gul. Believe it or not. Och nu har vi den assköna titellåten. Okej. Ja, skönt att man inte behövde masha för att... Oh, jävlar. Spelkontrollen är lite fördröjd i det här spelet, alltså. Det känns inte riktigt on par. Det är någonting som ibland går hand i hand med Super Game Boy-titlar. Att de... Det känns som den extra krämen i eller färgen gör att spelkontrollen på något sätt blir sämre. Kan vara från Final Fantasy... Ah, med hoppet. Ja, just det. Den här mountain jag hade
Final Fantasy 14, ja. Ja, det ser faktiskt exakt ut som han. Okej. Nej, oj jävlar. Tycker du han ser ut som Bart Simpson ibland? Hur då? Eller är det typ så här håret du tänker på? Fan är det här nu? Nej! 3, 2, 1, 0. Boom. Bomb. Står det någonting i manualen om en bomb? Nej. The enemies. Vad gör bönan? Är det en träff kanske? Can of worms. Collect to get Alpha worm to spin around, destroy monsters and breaking through ice blocks. Okej. Okay. Ah, där har vi ett ice block. Vad gör han för någonting? Help! Jag tyckte det stod whelp först. Ska vi rädda den här? One up, yo! Det här är ju ett slow and granny-spel alltså. Huh. Profilen tittar på omslag. Ja, just det! Var det inte Empress som sa att han spelar Gameboy om han stod stilla? Och vilka obehagligt stora armar han fick helt plötsligt. Jag tror inte jag kunde göra någonting med de här. Eller hur, Rickard? Nu har vi någonting som vi gillar med spelet. Okej, okay. Kommer han? Okej. Okay. Oh, jävlar vilken explosion. Ah, okej. Okay. Så att det... Alltså, Rickard, det verkar ju inte... Det verkar ju hittills vara ett... Okej, okay collectathon. För det blir ju att man går in så där i den där dörren och nu... Åh jävlar, det är så dålig spelkontroll. Va? Va? Eller ja, det var det. Man går in i den dörren liksom för att komma åt den här grejen så vi kan hoppa på... Fan, en kanon. Aha. Ohoho. Han tog på sig dykardräkten. Varför är det klockor under vattnet för? Pup, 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 pup. Poppa, poppa, poppa. Nej. Vänta, varför fick vi börja nu? Fast jag tror att vi faktiskt... Okej, okay. Ballongerna är ju checkpoints. Shit.
Ursäkta? Nu menar jag att det var usel. Ja, vi får väl se. Vänta, nu vilket håll ska jag? Jag ska höger, va? Det här spelet har ju släppts till 1000 format ungefär. Så det är väl ett tecken på att det är omtyckt, eller? Hur funkar sånt? Åh nej. Okej. Jag tror verkligen man måste komma in i spelkontrollen. För den är lite fördröjd alltså. Men hur skulle jag veta att han blev en taggboll så fort jag försökte hoppa på han? Zup. Fan, han skjuter. Är det okej okay att... Ja, där hade vi en checkpoint. Det var synd. Ja, precis. För han är ju instängd av de där, vad heter det, blocken. Så ska vi... Ja. Och då ser vi att det är ju så där. Och då måste vi ta bort de blocken. Och nu när vi sen kommer klara av det här, då kommer de blocken vara borta. Det kan vara så att vi dör på 600 sekunder. Eller om det enbart har med bonuspoäng att göra. 3 ballonger och 16... Kan man... Ja. Tre ballonger och 16 diamanter kvar. Som tur är så är det sån där... Alltså det är precis som att vi... Jag behöver inte... Ja, men tänk som i Super Mario Bros... Där man måste typ såhär blup, för att hålla jämnt. Jag styr han helt fritt. Jag behöver inte bry mig om alls hur... Ja. Han är fruktansvärt enkel att kontrollera i luften, när jag försöker säga. I vattnet, menar jag. Men som den här, alltså vi vet ju inte om han vill bli en tagg, eller om han... Ja, men precis, Frogsuit är ju bättre på att simma. Frogsuit är ju bättre på att simma än vanliga Mario. Så det blir ju som att han alltid är Frogsuit då. Kommer vi dö nu? Nej. Alltså nu, undrar om han kommer göra det där på en intervall. Jag antar det, annars är det typ omöjligt att klara av den. En ballong, 6 diamanter kvar. Åh, det där! Det där är ju inte schysst. För när vi studsar på dem så får vi en sån bounce. Ja, vi har inte sett någon vattenkanna än, nej. Stod i manualen att de kunde vara gömda. Där är sista ballongen, så den ska vi inte peta på än. Nej, vi har inte sett någon vattenkanna. Faktiskt ingen aning om vart den skulle kunna vara. Stage clear.
Men frågan är ju, kan vi spela om första banan för att samla one-ups? Log. Varför får man en check på? Vad är det här? Det känns som man kan interagera med de här skruvarna. Hallå, Quid! Kommer de här blocken... Okej. Kan man hålla nere A-knappen för att hoppa på dem? Ja, så man ska klara av dem. Ja, det är mycket bullshit här alltså, Quid. Eller vad säger jag, Empress? Kan vi... Men... Jaha. Men hur ska vi ta de här skruvarna? Eller vad säger jag, diamanterna? Det, aha, okej. Okay. Mycket oklart med det här spelet. Tjena Burkman, tack så jättemycket för prenumerationen. Då var det dags för en sån här igen. Hur står det till Burkman? Vi spelar ett hittills ganska så questionable Alfred Chicken. Det är väldigt konstigt det här spelet. Och det här, jag trodde det var en hemlig väg. Kan vi picka på fiender och döda dem? Nej, det kan vi inte göra. Så nu dog vi. Okej, okay. Continue. Sen continue, då får vi snällt börja om på den banan vi var på. All right. Jag fattar fortfarande inte hur vi ska ta de där diamanterna, men det... Ja, ah, just det. För då blir det ju som så här också, att vi måste... Måste ju komma ihåg att ta den där också. Det här känns ändå som en spel du har spelat någon gång, Burk. Inte till Game Boy, utan till något format liksom. Sitter med en grymt utdragen matkoma efter att det blev kycklingsoppa. Klockan 15. Ja, men det låter väl inte som en dum kväll ändå alltså.
Tackan, det passar naturligt kycklingsoppan när vi sitter här och spelar Alfred Chicken också. Oh, det är bra tack. Jag är mest lite nojig över vädret eftersom att det ska snöa helt fantastiskt mycket i natt. Och det innebär att jag kommer behöva gå ut i bilen sådär en halvtimme tidigare för att skotta fram den och grejer. Och, alltså det ser jag inte fram emot när man börjar klockan... Oj, vad hände? När man börjar så jäkla tidigt imorgon. Men. Det är bara att knalla ut i bilen i god tid som sagt. Ja, Första gången jag såg det här, det var på PlayStation 1 faktiskt. Så det här är tyvärr inget traditionellt plattformsspelupplägget, utan vi måste hitta x antal ballonger per bana för att ta oss vidare. Så det blir lite sånt här collectathon, fast ändå inte. Får vi tag i alla diamanter på banorna, 60 stycken, så får vi ett one-up. Men jag vet inte tusan om det är värt att leta efter dem eller bara skita i dem. För vi kan ju dö när vi letar efter dem. Och det är lite random checkpoints och grejer och sådär. Kan vi stå på den? Ja, det kan vi. Men nu har vi missat den. Kolla, och så kommer det... Ja, men förmodligen så kan vi gå runt. Va? Jag kunde ju stå på den förut. Ja, precis. Jag får Ocean-vibbar också, liksom. Jag tror att Sunsoft var utgivare. Och det är ett annat företag som har gjort spelet. För i Europa så är det en annan utgivare på kartongen. Så den når nog inte upp till Sunsoft-standard det här. Och vi måste ju ner här för att få den där. Ja, exakt. Bara den japanska versionen hade. Eller har Super Game Boy. Oj! Vad hände nu? Okej. Det där hände aldrig förra gången. Det var lite coolt. Och sen har, den enda attacken vi har är ju när man trycker neråt i luften, ungefär som Joakim von Anka. Men det är extremt fördröjt från att man trycker till attacken faktiskt börjar. Ja, det tog man också. Det var ju lätt att veta. Nu har vi den här bönan. Jag tror inte det. Oh, den döda fina också. Ja, men Rickard. Ha en skön promenix. Dilulu, dilulu, barabampam, shabadampam. Ha, nej! Näst sista ballongen. Ja, det var ju här vi dog förut. Åh nej, då skulle vi dit. Just det, vi kommer aldrig få, jag fattar inte om man skulle ta den där i början. Så vi kommer aldrig få alla här ändå. Hur blev han den här missilen? Ja, det blir han efter ett tag bara, okej.
vad gjorde jag för fel? Jag hoppade fel någonstans. Den knappen hoppar vi på. Det är bättre att försöka döda dem med den. Och nej. Ja, precis där. Och nu ska vi... Fan var det? Ja, vi ska på vänstersidan. Men där kommer vi... Ja, okej. Nu förstår jag. Vi måste hoppa på knappen där borta. Bara repetera banorna till de sitter som rinnande vatten. Så vill vi ha. Aha, och då behöver vi få bort den. Ah, I see. Annars kommer vi inte dit. Så nu är vi väl på final stretch. Fan, en sida som gör AI-bilder försökte få till en bild till denna stream. Ah, jag skrev det in. Typ Gameboy Starfmus chicken. Ja, det var fan bra. Den, men jag tyckte den blev bra. Där har vi... Help! Tjena, Davidson. Nej, jag var helt säker på att vi skulle göra så där. Ah, den var cool. Hur fan ska vi komma? Ah. Wanna. Jag fick lite, vad heter det, nästan Dragon Quest-vibbar när man såg den där. Det skulle kunna vara en fin Dragon Quest-spel. Ska vi bara behöva acceptera det där? Tydligen. Det kommer ju vara taggar här nere. Det förstår ju vem som helst. Okej, vad gör radion? Till manualen. En radio. Där. Mr. Personality. Nej, det är inte den. Alfred can ride the blah blah platforms. Okej. Okay. On-off blocks. Space lab. Present log. Doorways, buttons. Nej, jag hittar ingen. Ingen vattenkanna har vi sett till här heller. Jo, vattenkannan kommer vara här, för det där är sista ballongen på banan. Eller? Eller, nej, nu kommer vi, nej. Nu kommer vi skitlångt tillbaka på banan. Så var det där någon sorts grej så att vi inte skulle missa. Ja, oh, fuck. Ja, whatever.
Okej, vattenkannorna kommer vara omöjliga att hitta. Så det är bara att hoppas att det inte har med slutet att göra. Vilket spel var det? Det var Jelly Boy, va? Där var vi tvungna att hitta något hemligt på varje bana. Det var typ en collectible på varje bana för att komma vidare. Ja, det var väl till och med för att komma vidare till nästa bana. Nej, nu har vi tagit bort dem. Ja, i och för sig, det spelar ingen roll. En dold nyckel. Ja, men något sånt där var det på Jelly Boy, va? Nej! Åh, gud. Nej, jag gillar Jelly Boy ändå. Jag fick för mig att vi tyckte om det spelet. Nej, så gjorde jag fel. Åh, herregud. Vi har kunnat gå till mål för länge sedan. Får se om teorin håller om man dör på 5,99 sekunder. Det får vi reda på nu. Nej, då är det bara timebonusen den påverkar. Och jag tror inte timebonusen har med one-ups att göra. Den där uppe ska vi vara så där och så sådär. Och nu kan vi... Ja, oh, fan, en lång bit kvar till mål. Tjena Hellan! Välkommen! Snyggt jobbat med skumtomtarna, vet du. Ja, vi kör om de här tre banorna. Tyrelore, välkommen! Välkommen, tjena välkommen. Blir med lite medverkan, ja. Undrar om det är värt att samla de här diamanterna liksom. Det tar ju lite tid att göra det. Eller ska vi bara liksom försöka ta oss till mål? Tjena skoteröggen. Hopp. Ja, men det är fint, tack Hellan. Jag sitter mest och har ångest för allt snö som faller. För jag vet att jag kommer behöva gå ut i bilen astidigt och skotta imorgon. Och det ser jag inte fram emot, kan jag säga. Jag bara hoppas att det inte faller så mycket snö att jag liksom inte ens kommer komma ut med bilen. Det har hänt förr. Annars är det la fint, Hellan. Hur står det själv? Ja, vänta nu. Här var något hemligt. Mr. Sparkle, eller? John! Okej. Okay. Kan vi behålla det här skottet resten av spelet? Become a God of War på nyårsdagen. Ja, ah, nice. Snyggt jobbat. Jag har inte hunnit spela det så mycket som jag har velat.
Mest för att hela Black Week kom och man jobbar asmycket. Och sen har jag inte riktigt kommit igång med det än. Herregud, vad skönt att ha ett skott. Men jag är väldigt sugen på det där... Jag glömde bort... Chained Echoes heter det, va? Chained Echoes är något SNES-inspirerat RPG som släpps till typ alla format. Kom ju på Game Pass bland annat, så man inte behövde pröjsa för något extra för det. Alla Switch-spelare verkar ju vara helt galna i det. Men, nej, det var inget. Vi har missat en diamant. Ja, det är det jag säger. Det finns ingen anledning att leta efter diamanterna. För man blir bara besviken om man inte får tag i alla. Det stod i manualen att alla paket är lika med one up. One up! One up! One up! Undrar om vi får kvar skottet nu. Men nu har vi lärt oss att det finns hemliga väggar i spelet också. Har vi kvar skottet? Nej. Bam, bam, bam. Lalalalam, bom, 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 bom. Var en dörr här? Ja, precis. Den där trampolinen hittade vi aldrig förra gången. Så den kommer leda till en vattenkanna. Åh, nej. A, B, C. Den som först skriver A, B eller C, den dörren tar jag. Tjena belysning, hur står det till? Akta hajfena. Åh, kör vi där, vet du, Empress? Fick vi lite bönor. Uff, oj, oj. Ja, men det var här vi skulle vara. Här har vi varit innan, så om det fanns någon bonus så hittar vi den inte den här gången. Då testar vi C nästa gång. Siberik, tjena, välkommen. Där har vi ett one-up som ligger och väntar på oss. Den kan vi la ta. Åh, nej. Alltså, som sagt, det här spelet, när man håller nere A-knappen så fortsätter han att hoppa. Vilket är väldigt märkligt. Och är man då för nära en kant så blir det att man får ett hopp när man inte har räknat med ett hopp. Visst har det en annan... Nej, det ska jag inte ha gjort. Skoteraggan. Se, vet du. Där har vi vattenkannan. Det här är bara poäng. Så... Ja. Ja, nej, tyvärr. Alltså, det har vi inte kört. Det var med på heltids... Alltså, det låg som valbar spel på heltidsveckan, vet jag. I år. Nej, förra året såklart. För jag vet att Guelmin... Jag för mig att Guelmin sa att han skulle välja det om han vann. Eller så har Guelmin bara sagt det allmänt om typ så här. Om jag vinner raffle så blir det minst en Alfred Chicken. Det kan vara så också. Åh!
Men det kan ju mycket väl ha varit en heltidsvecka som har gjort att du har sett spelet. Nu ska vi se, ja men precis, nu ska vi fortsätta hoppa hit upp. Det är faktiskt förrädiskt utmanande det här spelet. Det är så här, det ser simpelt ut, tycker jag. Men det är inte simpelt. Och så var det lite det som Burk sa också där, att han vet att det finns på Amiga. Det finns på Super Nintendo. Det finns på PlayStation. Men om vi lägger fokuset med att det finns på Amiga. Och Amiga-spel som blir portade till Gameboyen håller ju generellt sett en väldigt hög svårighetsgradsnivå. Så det måste ju vara det. Nu kommer jag inte ens ihåg vart vi hittade den här bonusen på den första banan. Det borde jag nästan... Men vattenkannan här var på C, det kommer vi komma ihåg. B får vi kolla någon gång också. Men vi hoppade in i en vägg och fick det här skottet på den första banan. Så jag antar ju att det kommer finnas ett skott på varje bana. Och då är ju frågan, om vi dör, får vi behålla skottet för att vi hittade det som en bonus? Eller är det liksom, nej tyvärr, du dör när du hade skottet, så det blir inget, du får inte behålla det. Men det känns som att de väggarna där vi potentiellt kan gå in, ska vi försöka gå in i. Och där! Det är lite, alltså... Man måste nästan lära sig att hoppa stillastående. Det blir som Holy Diver all over again. Att om jag trycker höger och A samtidigt, då vill han falla av. Alltså det, hoppet blir fördröjt. För att jag trycker åt sidan. Men om jag först hoppar och sen trycker åt sidan, då blir det ett stabilare hopp. Som där liksom, här skulle vi... Åh nej, åh nej. Och de här var ju lite förrädiska. För det blev ju att man studsade på dem där uppe. Hå! Om vi tar den där. Dör vi så får vi fortsätta där. Fem kvar. Jag såg att det var en där nere. Ja. Så han där, rakt nedanför oss, som vi bara ser antennerna på. Han är ju safe och döda sådär. Ja precis, nu fick vi ett one-up tack vare det där. Sen borde det inte vara någon bonus här in så här. Nej, vi tar den. Så. Nu är vi tillbaka på bana 3. Där det blev game over. Oh nej, nej, oh fuck, fuck. Åh oh, nej, jag får inte glömma bort att vi kan få ett one-up på det här sättet. Oj, gud vad klantigt. Ja. Det får vi lägga på minnet. Tjena Slusk, välkommen. Hurra, vi bråkar med Alfred Chicken här. Förvånansvärt utmanande för stunden alltså. Det må se fint och färgglatt ut. Men det verkar dölja sig ett ganska svårt spel här. Hur står det till då Slusk? Nu ska vi se, den där behöver vi ta... Var det här? Jo, det finns diamanter där. Men vi kommer inte få alla diamanter på den här banan då. På tal om Alfred Chicken, vänta på kycklingvinnare, ska man ner. Sen blir det... ska du käka hot wings idag? Fy fan, vad gott. Ah, den där visste vi om. Ah, skitsamma. Oj, jävlar, gott belysning. Så här på en onsdag, ja. Jag tänker en iskall öl till den också, vet du. Kommer hem från gymmet, ska ta en macka och sen dusch. Ja, bra onsdag.
Både belysning och slusk rapporterar bra onsdagar. Nu ska vi se. Ja, jag skiter i diamanterna. Men ballongerna måste vi ta, annars kan vi inte klara banan. Nu ska vi se. Och så kan vi överleva det, ja. Jag kommer gå fram och tillbaka i den här dörren. För då kommer vi resetta de där blocken. Ifall vi skulle behöva det, men det behövde vi nog inte. Tre ballonger kvar. Jag tror jag vet vart alla de tre är faktiskt, i minnet. Den här skiter vi, för vi kommer inte ta alla diamanter här ändå på den här banan. Jag fattar inte hur man gör det. Nu ska vi testa en grej också. Nu när vi vet att det finns de här hemliga grejerna. Fast det borde ju fan inte vara en hemlig grej här. Det är den maträtten som Icarus tycker minst om. Hot wings. Ja, men det är faktiskt sant. Varför fick vi ett one-up? 80 000 poäng. Kolla manualen. Balloons, diamonds are a girl's best friend, bonuses. Okej. Pot of jam. Alfred fire bombs. Also use the bombs to find secret blocks, collect bonuses and shoot diagonal and activate. Så förmodligen så kommer poängen kunna ge oss one-ups, även om jag inte verkar hitta någonting i manualen om det. Jo, här! Collect bonuser! Fan, manualen ljuger! För varje... Nej! For every 100 collect... Okej. Det har inte med poängen att göra, utan varje... Var hundrade sån här grej. Vi har ju hittat stjärnor och allt möjligt. Var hundrade sån. Som vi alltså inte har någon... Någon räkning på. Ger ett one-up. För nu har vi dödat fiender med specialskott och sådär. Och den här bönan som glider runt oss. Då har vi fått... ekollon och allt vad vi nu får. Så här. När den här fienden kommer dö så kommer han bli typ ett ekollon. Boof! Ja, man har inte så... Man såg bara att det plockade upp den. Okej. Då ska vi se. Den behöver vi aktivera. För då kan vi hoppa där. Och då kan vi hoppa där. Och där. Vi står kvar där. Så pickar vi på den ballongen. Och vi tar den. Nej, fel av mig. Så. Då kan vi hoppa upp här. Och nu börjar vi. Ja, precis här var en hemlig gång. What up? Nej. Han verkar ha en liten så här impact crater. Kan vi döda dem så här? Nej. Skitsamma. Och här var ju radion. Säkert jättebra att sätta igång. Vad ska du ha till dina Hot Wings förresten? Nej! Fan, jag hoppar in i den. Ja, vänta nu. Och de här
respawnar. Kan ju bli... Oh, fuck. Ett one-up i framtiden. Men nu kommer det här vara flowet i spelet. Tjena Putte! Hur står det till i snöstormen? Ja, fy fan säger jag bara. Nej, jag hoppar in i skruven. Jag tror att det är bakgrund. Nej, det kommer inte bli kul imorgon på morgonen när man får skotta fram bilen alltså. Usch, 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 säger jag bara. Ja, du hade öl hemma. Fan vad fint. Baguette, dips och så öl. Ja, det är en onsdag som man är avundsjuk på alltså. Upp. Curry med 100 vitlöks... Ja, men... Är det du som har snackat förr om den? Jag såg på ett... Det måste ha varit Masterchef. Då skulle de skala asmycket vitlöks... Jag vet inte. Då skulle de skala jättemycket vitlöksklyftesrusk. Så då tog de två stycken mindre metallbunkar. Alltså det, ja... Som en vanlig... Och det går ju säkert med plastbunkar och sådär också. Så när de liksom hade brytit ut alla vitlöksklyftor och lagt i de här bunken, så skakade de bara. De här två. Ja, och sen när de hade gjort det ordentligt, så var det liksom bara... Då hade i stort sett alla mer eller mindre fått löst skal, så det bara var att plocka ut dem i skalet. Så ska du skala 100 vitlöksklyftor, så kan ju det där kanske vara en idé. Ja, jag ska ha fram den där. Ja, jag hade aldrig sett det förr på vitlök faktiskt. Det var första gången. Den där dörren ska man inte ta. Vad händer nu? Aj, nej, nej. Nej. Thank you. Okej, då ska vi kika i manualen ifall den här bossen var med. För då kan vi kanske lista ut hur många världar det är. One up. Ja, ah, det var ju värsta sådana här, vad heter det? Det var ju som Super Mario Land. Curry lägger vi där, vet du. Vad står det här nu om boss? För det var bossar här nere. The evil mecha chickens. They designed and built all the obstacles to stop Alfred from rescuing Billy and his brothers. Alfred must defeat all the mecha chickens before he can make the rescue. When Alfred meets the mecha chicken, he flies in a bus... In a mecha buster ship. Which fire large bullets to help flight control and aim with B. P.S. They only have a weak point. Find it and blast away.
För det är en bild på den bossen vi besegrade där precis. Ja visst, både slusk och belysning. Bop, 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 bop. Kan det vara 1, 2, 3, 4, 12 banor kanske? Stage 4 in the bathtub. They only have a weak point, huh? Nya body lotion, få tummen upp. Skönt, skönt. Oh, nej, vad är det här? Ursäkta. Va? Åh, nej. Men alltså, herregud. Och så står... Vad är det här? Fan. Det... Ah, shit. Vad händer? Nej. Där. Nej, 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 inte den. Ja, där har vi checkpoint i alla fall. Det här var ju en rolig bana. Okej. Okay. Där har vi ett one-up, men... Så att vi inte behöver se. Vad står då den där popgrejen när man har den då? African uses as a platform. Pop cans resist the pterosaurs for a little while. Okej. Okay. Jaha, så man ska... Okej, okay, så man ska åka på dem så där. Och så skakar de en massa när de börjar gå sönder. Okej. Okay. Precis, det är en jättesåg. Höpp. Höpp. Och där har vi en ballong och ett one-up. Tack så jättemycket. Då har vi ju bara... Ja, där är sista. Okej, okay, så den banan var ju kort, vilket var bra. Vi missade förmodligen asmycket bonusar och sådär. Eftersom att banan är kort så borde det tekniskt sett vara ganska enkelt att hitta bonusarna. Tänker jag. Men skitsamma. Det var skönt att den inte var längre. Hoppas att den banan aldrig kommer tillbaka. Ja, här fanns det inga diamanter ens. Nej. Just det. Bonusar. Bah! Fairy Tales. Jag gillar cutscenesen med han. Ska hoppa på den. Vi kommer förmodligen... Nej, vad gör jag? Åh nej. Vi kommer ju hitta ett månblock här inne.
Jaha, den där... Styr den där. Så, all right. Så vi ska styra den. Va? Ner. Okej, så den behövde inte gå på den där. Och så nu måste vi styra ut den, annars kommer vi dö när vi... Bör ju vara en ballong där, ja, precis. Ja, nu antar jag att vi är odödliga, men... Det skiter jag i. Paket. Ja, charmigt, men... Faktiskt förrädande svårt. Både spelkontrollen är lite fördröjd och grejer och sådär, så det... Det är mycket svårare än vad det ser ut att vara. Okej. Ja, precis, där använder man trampolinen så där, ja. Men det känns ändå som spelet har lite så här roliga idéer. Så nu bör vi hitta ett så vi kan bli av med den här vad heter det? Månblocket. Så bör vi tajma den. Det kan vara värt att åka ända vägen till vänster för att se om det ligger någonting där. Ja, kolla här vet ni. Secret Boys kanske. Eller så var hemligheten till Så var hemligheten till andra hållet. Okej. Ja, vi skulle hit sen då förmodligen. Då kan vi passa på. Döda han. Zabadabambababam. Wapapapapapa. Fick du se Emily förut när han stod i sin idle-animation och plockade fram en Gameboy? Herr Alfred. Ja, då ska vi hitta ett bra ställe att plocka fram Gameboyen på. Hans vinge kommer bli en obehagligt stor arm också av någon anledning när han spelar Gameboy. Men... Points for effort där, alltså. Om du annonserar den. Han och Batman kan spela. Fast Batman spelar ju inte Gameboy, han spelar ju gitarr. Och så måste vi ta den här. Hur funkar det här då? Får vi... Okej.
Arkham Batman. Ja, då. Ja, men precis. Vi snackar olika iterations. Fyra flaggor kvar. Pom, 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 pom. Men jag kan se hur Batman har Alfred som en liten sidekick på vad heter det? Axeln så här. Okej, okay, så här vill de att precis, den där är instängd av någon märklig anledning. Ja, just det. Batman har ju Alfred. På en helt annan. Jävlar. Kvicktänkta, bägge två. Det är jag som sitter och halvsover. Vilken grej. Ja, just det. Vi tog bort månblocket för att frigöra den där. Nu tänkte jag att vi hade gjort fel först. Vill vi ta... Nej, de här finns ju inga... Nej, det kommer ifrån. Ja, precis. Chicken. Chicken, everybody. Den där bomben kommer sprängas. It's being a bomb. Varsågod, sprängs. Kommer du vara en sån som... Nej, det fick vi aldrig reda på. Då antar jag att i och med att vi inte har månblock här så är det omöjligt att ta sig upp här. Jajamensan. Det är nog skönt när man kommer till ett nytt område så här och de ger oss en checkpoint där eftersom att ballongerna funkar som checkpoints också. Det är ändå förvånansvärt snällt. Population? Han solo. Varför är de här blocken så nedstämda för? Okej, okay. Makes sense. Fett random. Ah, jag visste att det var en anledning. Eller att det måste vara så av någon anledning. Vad hittar vi här då? Oh nej. Oh nej, musjävel. Nej! Jag hatar... Det är så många fiender som bara stoppar och... Ja, precis. Vi vill ju... Ah... Vattenkannan. Jag hoppas att vi inte behöver samla alla vattenkannor. Empress har redan called it, men... Det finns inget i manualen som hintar om detta. Så jag hoppas att det inte är så. Men, okej. Okay. Den där... Ja, okej. Hoppas inte dör här nu. Ja, där. Den enda invånaren flyttar. Ja, ah, han följer efter mig. Okej. Okay. Det är inte bra att han följer efter mig.
Det var sådana block här uppe också, va? Ja. Sjukt random. Ja, precis. Ah, vi har bara en flagga kvar. Ah, nice. Så där. Och så där. Oj, så. One up. Oh, tar de där. Oh, nej. Ah, vi missade. Men vi hittar vattenkannan i alla fall. Stage clear. Ja visst, vi kör en liten toapaus på den. Så fortsätter vi med Alfred alldeles strax. Be right back.
Det här vet du. Pausmusik och storfmöss och allting. Tack så jättemycket. Rospiggen, belysning, sluska fan och rospiggen. Både slusk och belysning är lurkandes. Ändå kom det lite pausunderhållning. Sådär. Tillbaka till ostbanan ser ut som. Fantastiskt. Vilket härligt filter. Ändå är det ganska likt original Gameboy-filtret. Kan vi... Nej, den där kan vi inte stå på. Nej, det kan vi inte. Tjena Fletcher, välkommen. Ja, men det rullar på här tycker jag. Hur står det till dig själv, Fletcher? Och den här... Åh, nej. I'm a dirty little imp, tjena fri. Det är irriterande när fiender liksom placerar sig så där så att om vi försöker döda, alltså vi måste studsa på varje fiende. Så om vi försöker döda den så kommer vi liksom hoppa på en av de här taggbollarna. Så den här fienden är enklast. Ja, vi får nästan inte lov att döda den. Okej, en dörr. Varför vill vi gå in i den dörren? Ja, för vi behöver förmodligen hitta ett stjärnblock. Ja, precis. Så kommer det fungera. Ja, men han är ju speedrun-ätare. Deluxe. Han njuts inte av maten när man heter Han Solo. Är han som Kirby? Han Solo? Eller? Ja, nästan. Just. Världens största isboss. Tjena Ragavit. Celsius är som Kirby. Tjena Celsius. Men alltså... Har man inte tid men ska jag kessera dem på 16 parsex, ja precis. Alltså det... Jag är svårt att tro att vi ska gå efter den här, eller ska vi göra det? Nu jävlar leker vi med döden. Oh, det var så vi skulle göra. Inhalera maten. Det låter inte bra alltså. Nut. Jag antar att, ja precis, står vi där så är vi safe. Och så kan vi typ ducka. Fan, varför blev det som Super Meat Boy det här spelet helt plötsligt? Ja, eller hur Rickard? De bara, men det här är Super Game Boy Enhanced, så vi lägger ett Game Boy filter på. Det känns fräscht. Hej och hå! Nej, precis. De bara, men nu blev det för mycket färg här. En jävla Game of Color det här.
Ja, där chansar jag. Vilken tur jag. Oh nej. Vad dog vi på? Vi dog på en sån här snurra. Ja, vi dog på den här. Ska vi... Får vi dog... Jag vet inte om jag får stå under den här. Jo. Hö! Hö! Åh nej, nu är det en sån här... Okej. Okay. Så nu har vi avaktiverat stjärnblocken. Nu har vi avaktiverat dem där. Ja, precis. Så vi kommer förmodligen behöva avaktivera de andra blocken också. Tjena, Pixels! Hur står det till? Men... Här plockas det fjädrar. Åh, oh, shit. Det här spelet verkar inte lätt, alltså. Finns det här på Master System, eller? Det är ett spel som finns på väldigt många format där. Okej, okay, så vi behöver... Hur fan blir det här? Hö! Tror inte det. Ja, det finns på SNES, PlayStation, NES tror jag också. Fin färgskala, ja. Jag har försökt efterlikna Gameboy. Kommer det komma någonting här? Då måste det vara bra, ja. Jag vet inte om vi får lov att åka på den här saken. Det verkar ju nästan som det. Nej, det fick vi inte. Okej. Okay. Vad ska vi då göra? Ja, nej, där tog vi ballongen. Nej! Eller får vi lov att studsa på han? Så måste det vara. Ja, visst. Big brain. Och där var ju hemligheternas kammare, det såg jag. Det var det inte. Jag är ändå så tacksam att det här spelet inte går på tid. Det är bra, bra att timern räknar uppåt. Och att vi blir av med bonuspoäng om vi är för långsamma. Där har vi ett one-up. Det känns som att man kommer dö på köpet om vi försöker ta den. Så vi skiter i det. Nu hoppas jag att det blev rätt här. Ja, precis. Den där försvann. Då kommer vi kanske kunna ta... Nej. Det är samma sak där. Det där one-upet ska säkert tas från andra hållet. Nu ska vi se. Det här är inte bra. Nej. Åh, då fick vi börja om här. Jaha. Nej. Ricardos team. Du får spela för mig sen.
Ja, men det blir så när man känner igen en liten grej så där. Åh nej, varför gjorde jag så för? Så dör vi. Det var därför jag sa att vi inte skulle ta det där one-upet. Tre flaggor kvar. Ja. Ja, det skulle kunna bli riktigt nice. Det håller jag med. Ska vi ta det one-upet så måste vi snabbt hoppa in så där. Ja, jag förstår. Okej, där har vi en ballong och det innebär att vi får en checkpoint. Så vi inte behöver göra om det där. Nice, så. Där fick vi tag i hand av ren flax. Så det ser ut som att vi behöver hitta någon. Åh, oh, jävlar! Vad är det där för sniglar? Okej. Den dör vi på. Den där kan vi inte åka på. Den kan vi... Okej, va? Va? Hur har de tänkt sig här? Det måste ju typ vara... Mark eller något under där, eller? Nej, man dör ju på Conveyorbelts. Eller den såg på. Ja, vi har fått en continue av någon anledning. Ja, precis. Det bör vara fjädrar, ja, exakt. Undrar om det är poäng som har gett oss... Nej. Undrar om det är poäng som har gett oss en extra continue. Eller om vi... I och för sig, vi har hittat två stereos. Och vi hittar en tv, men jag tycker det borde ha stått i manualen i så fall. Ja, just det var en Super Meat Boy-passagen här. Där kan vi gå under, ja, precis. Vad har vi här nere? Där har vi en mus. Ja, just det, så var det här passagen. Den här är inte svår. Den här tar ju bara tid. Ska vi se, nu blir det en stjärna. Och sen behöver vi en av varje. Ballong.
one-upet ett försök. Det är väl, nej, det är inte safe att falla någonstans om man inte har koll på hur det ser ut. Eller? Är det safe att falla här? Så det borde gå bra att göra typ så där. Ah. Alltså det är ju ett one-up ifall vi gör så där. Förmodligen kan vi resetta han genom att bara gå ut och in i banan. Så, bara att springa in i nästa dörr. Där är one-up att jag inte fattat hur vi tar. Så det struntar vi i ojapplad. Reser snillarna. Det är ju bara två ballonger kvar här, så banan borde vara ganska liten. Men det här fattar jag inte riktigt. Vi får inte då hoppa ner där, för då dör vi. Och jag har ju svårt att tro att vi kan stå kvar på den där. Kan vi gå på molnen? Nej, inte ska vi väl hoppa ut så där, eller? Jag har svårt att se vad vi ska göra där. Alltså jag måste ge det ett försök. Nej, det är inte så vi ska göra. Bra, nu vet vi det. Hur har de tänkt sig då? Då vill de alltså att vi ska tajma samtidigt som den där är där. Ja. Ja, precis. Det är bara, du ser ju själv hur tajmingen är. Thank you.
Alltså det måste vara här om vi testar att hoppa när den är högst upp typ. Nej. Imorgon är det basically Friday. Ja, det stämmer. Ja, fredagen är röd. Det stämmer. Jaså? Jaså, du är här? Nej, nu gick du när jag gav dig uppmärksamhet såklart. Samma sekund. Jag acknowledgade att du var i rummet, så var det inte kul att vara här längre. Mr. Solo. Flyttat? Ja, vi flyttat till Garphyttan 20? Förresten, Batman & Video Game, skiljer japanska. Oj, det vågar jag inte svara på. Det vet jag inte. Jag tror inte det. Kolla den tajmingen. Hallå? Hej, vad gör du? Jaså? Jaha. Det måste vara något jag inte fattar i det här rummet. När den är på väg ner, den där hissen till vänster, så ska man hoppa innan den når halvvägs. Det var lite för tidigt. Okay. Men nu har de kommit... Nej. De är inte alls osynk. Fan. Nej. Nej, det var ju det där jag inte... Fuck. Min spellita så har etiketten World istället för... Ja, nej men precis. Nej men står det World så ska de inte skiljas åt någonting. Så länge det inte finns World 1.1, World 1.2, etc. slusk. Så då ska det vara exakt samma. Ligger det två motorsågskontroller på Tradera, nice. Alltså,
Nej, vänta, man, ja, man kan väl göra så. Nej, den får man inte studsa på. Okej. Och inte får man väl studsa på taggar så här. Okej. Det var en osynlig trampolin där. Ja, han Solo är med på leka i vardagsrummet. Här är ett spel som man förmodligen ändå skulle haft rätt kul med som liten, men som man aldrig någonsin skulle ha klarat av. Utan typ den här klassiska, man sätter igång det, spelar i typ 30 minuter och så kom man så långt som man kom. Men att liksom så bara, åh men fan, jag hade Alfred Chicken när jag var liten, det var svinkul. Så bara, klarar du av det någon gång? Nej, det vet jag inte, det tror jag inte, det går nog inte. Nu snackar vi. Nej, kolla. Så stoppar rottan så vi inte kan få timing på den där bouncen på honom. Bam, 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 bam. Klarar av den? Nej, det vet jag inte. Det tror jag inte. Det går nog. Det finns några sådana spel, Rickard. Ja, just det. Nu var vi här igen. Skulle han... Ja, precis. Nej, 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 nej. Åh, tack. Krusty's Super Ass House heter detta då, ja. Jag vet att jag kollade igenom TMR's genomspelning på NES Krusty. Han klarade av det skitsnabbt. Det var typ så här två timmar eller någonting. Ja, nej, men det där är det alla Musse Pigg-spel Empress. Det första är typ Roger Rabbit och sen blir det Mickey Mouse och sen blir det Bugs Bunny och typ alla de där stackars Musse Pigg-spelen är helt märkliga på det sättet. Så vi har ju spelat Gustav. Men jag tänkte att det inte fanns någon anledning att spela de andra. Hugo och Musse Pigg var vi tvungna att spela bägge
för att... Nej, just det. Men så här är det. Musse Pig, Hugo och Bugs Bunny 2 är ju samma spel på Game Boy också. Och sen Empress är ju... Bamse är ju 4 spel. Agrosaur, Baby T-Rex, We're Back at Dinosaur Story och Bamse är ju samma spel. Så där har du 4 till och med. Det är ju snäppet... Det är ju snäppet värre. Nej, vad händer? Jag saknar bara Agrosaur och The Fucking Empress. Jag har Baby T-Rex, We're Back at Dinosaur Story och Bamse. Så det är bara Agrosaur kvar där. Australienska Bamse. Kan man se det som. Så hur 17 klarar man av det här? Alltså det kan inte vara en trampolin i mitten där. Men det måste ju vara någonting sånt här. Alltså tack vare att plattformen, man måste vara i luften, man måste... Nej, och så blir det så där för att man försöker 30 gånger. Ja, precis. Jag har försökt tajma det där också. Nu är det diamanter där, så det kan vara därför de vill att man ska ta det där. Men här är liksom, vad händer om vi hoppar när den är högst upp? Ja, då är vi helt off på tajmingen. Vad händer om vi hoppar när den är på väg upp på mitten? Då är vi off på tajmingen. Och så väntar vi att den vänder och så när den är 25% ner. Det är för sent. Och när vi har confirmat att det är för sent så borde det vara precis när den vänder där. Då är det för tidigt. Okej, så då får vi vänta till den är 5% där. Det var också för tidigt. Då får vi försöka tajma 10%. Alltså det här rummet är... Alltså jag fattar inte varför det är så svårt för. Och sen vet jag inte om den här går på någon... Och så faller vi lika snabbt som plattformen. Okej, så den har inte... nej, men det är skönt att veta det i alla fall. Nej. Okej, tack. Ja. Ja, men kolla här nu. Alltså, nu är det ju blind jumps. För att få bort den här så måste vi ha en böna. Så kan vi anta att den bönan är där? Nej. Jag såg att det var en här framme som vi kunde landa på. Det är is där i mitten, okej. Okay. Det är bara att lära sig banan.
Kort och gott. Hoppar vi på den filen så kommer vi med största sannolikhet dö. Om inte toktajmar. Ja, men eller hur? Det här känns som ett hemdatorspel. Och det har ju kommit till till hemdatorer också. Oj. Och det har de här Ocean-vibbarna tycker jag med liksom på något sätt. Men blir vi game over helt och får börja om från början så har vi förmodligen lärt oss den här banan. Vi har en continue kvar efter det här. Oh, jävlar, han vände. Game Boy, the personal game playing system from Nintendo. Okej, man får nästan stå i spriten sådär alltså för att safea taggarna. Korvmackeadde. Jävlar vad gott, tjena korvmackeadde. Hoppas allt är fint, vet du. Så, nu behöver vi ta det här one-upet utan att dö.
ledig och barnkalas med bowling på lördag. Nice. Ja, det låter lite dumt alls. Vad ska du göra på lördag, Rickard? När Adde är MacBusy. Eller när man går in i den här dörren, då kommer man ut ur exakt samma dörr. Så, när vi kommer upp till de här mitten. Det blir bara någon timme. Du kanske hinner lära dig något nytt på YouTube du inte visste. Ju onödigare, desto bättre. Och så missar jag checkpointen här. Gått fint här. Så, nu ska vi se om vi kan göra någon sorts progress här. Så det är ju bara tog chans att hoppa från den där vänsterplattformen hela tiden. Det är bara, ja, men där kanske timingen är bra. Ja, kanske den var. Och sen så var det en tagg. Är det rakt ner där? Nej. Ja, precis. Men nu då? Ja, den här plattformen kommer vi kunna komma till. Och nu då? Alltså, vad är det med det här blind jump-området? Ska vi chansa att vi ska efter diamanterna, eller? Okej, okay, där var det. Okej. Okay. Okej, okay, så där måste vi locka bort. Ja, jag förstår. Lockar vi bort han... Så kommer vi bara trycka på en sån och då aktiverar vi dem. Oh jävlar. Kommer vi kunna döda den här? Ja, jag hoppas det. Vad är det för en tunt? Va? Så han gick inte att döda här, då skiter vi i det. Kan vi picka på han? Nej. Okej. Okay. Ja, exakt. Nu har vi löst den här biten. Och då bör det vara en ballong kvar. Banan bör vara slut. Ganska snart kan jag tycka. Hopp. Oh, jävlar. Sleepy Dwarfs. Stort lycka till med questen, Rickard. Där har vi ballongen. Så, fick jag se ett slut på den här banan i alla fall. Den var inte så lång som sagt. Så kommer paketen sådär, då kan vi inte ta alla. Stage clear. Poäng på kontot, vet ni. Jag vet inte om det stod något i manualen om. Nej. Tillbaka till badkaret. Ha! Okej. Där var det ju en diamant i väggen.
Okej. Huh. Trodde jag hade hittat en schysst hemlighet där. Secret, ja. Som tusan. Du vet inte vem som tröttas av leken. Ja, men tjena kassettband. Hur står det till? Han Solo doesn't do that. Nej, varför hoppar jag för? Vad hände? Kolla nu då, nu kommer vi spåna på. Ja, tack att man var odödlig en sekund. Sunk Heiler, Mule. I know you warned me about this game. And yet I wanted to play it. No! Thanks a bunch, Mule. Yeah, this game looks cute and fun. But it's quite difficult. Min dotters kille har varit här och installerat lite spel på sin Xbox. Okej. Låna lite. Nice. Gött att kunna fixa det. Nej, men alltså. Sista continue. Skjuter den där på. Nej, jag vet inte vad som händer. Nej, den skjuter på intervall. Okej, ja, precis. Channel your KD. Ja, det här spelet är fan svårt alltså, kassettband. Det ser ju verkligen urgulligt ut. Men det känns som ett typiskt hemdatorspel. Alternativ ett Ocean-spel liksom. Det här är inte Ocean. Det står Sunsoft där på omslaget, men jag tror de är utgivare bara. Jag tror inte de har gjort någonting med spelet. Men det är väldigt svårt. Det är lite diverse bullshit moments och grejer. Men det är bara att fortsätta. Om man inte spelar det så kommer man inte klara av det. Nu ska vi se. Så här ska vi... Precis. Vi har klarat av skitspel för det. Så det ska inte vara någon fara. Nej, jag är förvånad över hur svårt det är faktiskt. Okej, då kommer vi dit. Tjo! Kan det vara en hemlighet i flaskan? Nej, det kunde inte. Okej, vad händer nu då? Den där dödar mig inte, nej. Den där dödar mig däremot. Så det man måste göra på banan, Rickard, är att hitta alla... Eller Rickard, kassettband då, som kom in nyss. Är att hitta alla de här ballongerna som vi slår bort med näbben. Diamanter får vi one-up som vi samlar allihopa. 60 på en bana. Men det är typ omöjligt att hitta förutom de två första banorna. Så ibland är banorna rätt så straightforward, ibland är de lite halvkluriga. Jag blev jagad av en sågklinga, det var stressande men ganska kort. Så där fick vi två ballonger rätt så snabbt.
Fyran. Längst ner till vänster. Alltså vi har poäng, sen har vi antal flaggor. Sen har vi tid som bara ger oss poäng. Sen har vi, vad heter det? Diamanter kvar och one-ups. Sen började spelet med... Vad var det? Tre continues, men av någon anledning så har vi fått en till. Sen kommer det såna här grejer. Det är liksom... Okej. Okay. Så nu vet jag ju att jag kan landa under den där... För vi kan inte picka... Ja, vi kan picka på den. Det har jag nog inte gjort än. Det har jag inte tänkt på, att jag kan picka bort isblock. Ja. Skimmy chicken, indeed. Yeah, I think I've made the game a bit harder on some stages. Because I didn't think of the... that you could pick the ice blocks. We've destroyed ice blocks with the power up. But we'll take that knowledge with us from here. Doing anything fun, Mule? Three flags to go. And two flags to go. Oh my god. Feeling awful. Going to bed half an hour, hoping I'm better in the morning. Yeah, sure hope so as well. It snows a lot here. So I'm not too happy about that. I need to get up real early tomorrow to just grab a shovel and hopefully get my car out of the snow. It's one of those moments. If I don't even know if there will be possible to go to work tomorrow. That kind of snow. But time will tell. One more balloon and the stage is done. Like, the stages aren't really that huge. They are manageable. Just a lot of traps. Like, when you play the stage for the first time, you don't really understand how to do some of the stuffs. Yeah, there we go. Oh, it's a boss. Yeah, again. I know you warned me about this game, but I was too curious about it. Oh, okay, that was bad. Oh, you can mash out attacks, alright. I think so. No, he might be invulnerable. No, he's not invulnerable.
Yeah, that'll speed up the boss fights. Second boss. Thank you. Ah. Should be 12 stages then, I guess. Seeing how the girl chicken is at the bottom right. Eight, nine, 10, 11, 12. Should be 12. Han kommer nog chilla när han... Men jag ser... Det är bra fart på han idag alltså. Han kommer nog chilla med en liten stund. Antar jag. Aha, var det det han gjorde där? Du bara, yeah, whatever, inte mina ändå. Åh oh, nej, jag tror jag kan stå på den här, men det kan jag inte. Balloon goes pop. Yeah, we need... Star block in here. No, what is this? One up. Star block, here we go. Why did I do that? Is that a room? No. No, no. Hop. Last continue. God damn it. I don't like those big glass squares. Looks like we could stand on them. Tvättstugan uttömd, vingarna uttagna i ugnen, ölen upphälld. Oh, jävlar. Ja, det där låter. Det där låter du. Jag vill ju veta ifall man kan gå till det där stället igen och få plocka dem där igen. Det betyder ju att vi i så fall kan farma one-ups. Men det hade väl varit för bra antar jag. Där vill de inte att vi ska gå in. Okej, så när vi får
stjärnblocket kan vi plocka ett one-up där. Det var väl ett stjärnblock här. Men det känns... Ja, det var det. Typ. Där vet jag. Testar att hoppa upp här då. Ja, precis. Stjärnblocket är typ målet. Nej, fan. Men. Borde vi inte kunna få ett till one-up här? Är en hemlighet där. Jag tänkte, för det pekar en pil där. Så om vi tajmar det där bättre. För nu kommer vi kunna ta ett one-up här. Ja, precis. Var hundrade sådana här vi plockar. Så då måste vi göra så här, att vi vänder den där. Och det där var för tajt. Jesus. Jag antar att det kommer att vara en vattenkanna här. Och vattenkanna är lika med one up. That's it. Oh nej. Okej, så nu tog vi... Jag vill fortfarande samla de här för att återställa one-ups. Men den där kycklingen kommer ju inte att respawna. Ja, precis. Då kommer vi hit igen. Tjena, Ivan. Hur är läget? Okej. Ja, men precis, den där har vi trampat på. Men då måste vi... Va? Vart är stjärnblocket då? Ja, jag vet, jag får ångest inför imorgon. Alltså, Pixels kommer fan inte kunna ta sig till jobbet. It's not fun. Nej, och så typ... Åh, det var inte lite dörrar att välja mellan heller. Nu får vi gå om hela den här labyrinten. Poop on a stick. Okej. Då är det bara en bonus där borta. Vi ger den ett försök till.
kommer jag få ångra mig det här, alltså det är... Okej, så det är ettan. Sen chansar vi på att det är tvåan, som det är enda tvåan. Ja, och sen så går vi till den enda trean då. Okej. Och det gav oss vattenkannan. Och så tillbaka. Ja, vi har ju i alla fall fått lite one-ups på vägen. Då borde det finnas plattformar här som vi kan hoppa på för att ta oss vidare. Ja, precis. Ja, exakt. Oh, jävlar. Chill. Förmodligen så kommer vi få en, vad heter, ja exakt. Vi kommer, åh oh jävlar. Vi kommer förmodligen få en flagga här inne. Ja visst. Okej, och så den till vänster nu, så. Åh, det låter inte... Åh, du har ju mer snö än vad vi har. Helt klart. Den där skattkistan, eller den presenten, gör oss odödlig en liten stund. Men jag vet inte hur länge. Skön chansning. Han tog somnade. Ja, inte konstigt som han härjade. He's being a kattunge. Ja, hade den här plattformen tänkt att komma efter mig eller? Nej. Tack. Jag hoppas att den skippa balloona move. Huh. Isn't good. Yeah, we need to do something about that. Oh, there's a balloon. Snö, tur man är ledig, förmodligen fall 30% av andra saker som har slickat på kaoset. Ja. Oh. Det låter gött för er, Rickard.
Och det hade varit en smula skönt om man hade jobbat eftermiddag imorgon, för då hade mycket av snön hunnit blivit plogad under dagen. Och framförallt vägarna har rensats upp en hel del av liksom trafiken bara. Nej, vi missade ett paket. Snyggt. Jag är glad att du spelade dessa spel. Då de är intressanta. Så jag tror inte jag har pallat dessa spel. Men det är kul att se en genomspel. Ja, tack, tack, tack. Blava, jättesnällt. Man är ju nyfiken liksom. Men jag säger så, jag hade ju aldrig suttit och spelat igenom det här själv. Det... Nej. Det skulle inte hända. Det har vi snackat om förr liksom. Vad skulle de här genomspelningarna vara utan att livestreama dem liksom? Bara såhär, ja men vet du vad Emily, jag sätter mig och spelar Alfred Chicken här i vårt spelrum i 3 timmar. För det verkar jättebra. Finns ju vettigare spel att spela förmodligen. Men sen kommer man ju fram till lite diamanter och grejer ibland. Alltså även om typ Pierre La Chef inte var ett höjdarspel så goda minnen till det. Mycket för att det borde, eller det trodde det skulle vara så otroligt mycket omöjligare än vad det faktiskt visade sig vara till slut. De där är jobbiga. De som skarbaggarna som kommer från botten. För de typ exploderar. Okej. De har exploderat där jag har varit, vilket innebär att man måste liksom dodga dem. Ja visst Rickard, tack för idag. Jag skulle vilja påstå att det är garanterat mer Alfred Chicken imorgon alltså. Svårt att tro att vi klarar av det här på 7 minuter nu. Men vi har ändå kommit en bit in i spelet tror jag. Men vi lär nog förmodligen få börja om imorgon alltså. Var det powernap? Skön powernap han tog. Nej! Fan. Hej! Okej, så de där åker, de... Ja. Hej, Mänslösk. Tack för idag. Hej, Alexa. Happy New Year. Hope you had a good New Year's Eve, Christmas and everything. I mean, this enemy here was, yeah, he was annoying. Ooh, I jumped too. Yeah, and this, oh, this isn't fun. It's too hard. Gosh darn it. Get a checkpoint here, though. Do they want us to? No. We don't care about the diamonds. No. Yeah, sometimes they shoot, and sometimes they don't. Tjena Fobla. Amen, vad hände? I spent New Year's Eve and the past several days in bed because the flu. Oh. Hope you're feeling better. Feels like a lot of people had that
during these weeks. Hope you had the energy to like play some games or watch some Netflix. Nej, varför blir det så där? Det är så dålig spelkontroll. Det är extremt fördröjd spelkontroll alltså. Så nu får vi räkna med att alla de här exploderar. Där ser det ut som vi ska hoppa. Och hej ho! Där skiter vi. Nah. Okej, den där måste vi döda. På söndag. Blå. Söndag är det dags för Games Done Quick. Vårat gamla, om vi gör så här, det borde ju länka till det aktuella schemat. Ja, precis. Och spelar de först Splatoon, Breath of the Wild, Crash 3, Mirror's Edge, Symphony of the Night. Nice. Ja, faktiskt. Bra start. Ja, ja. Ett liv kvar, vi kommer inte klara av det idag, så vi kan lika gärna suicida. Game over. 2:09. Som hittat. Ja, vi kom en bit i alla fall. Vi såg... Vad blev det? 8-9 banor. Känns som det borde vara 12 banor. Alfred skriver vi här. Och vi kom... 2 timmar, 44 minuter och 45 sekunder in i Alfred. Så jag citerar Emilys Games Done Quick kommentar där. Stark start på Alfred Chicken här också. Alltså. Tycker jag. 3 timmar imorgon bör ju ge i alla fall ett väldigt ordentligt och seriöst försök. Och just det! Varför visar demot hans knapptryckningar? Men när vi spelar spelet så får vi inte... Alltså, vad fyller det här för funktion? Nej, för sig. Jag fattar inte hur jag skulle döda den första fienden. Där hade jag kunnat sätta att man tryckte neråt. Ja. Jaja. Game is too smart. Ja, tack för 3 timmar Alfred Chicken har som sagt. Vi gör som han och slänger oss på en kvist och däckar. Det kommer den här lilla katten göra här borta snart igen. Powernappan. Så fortsätter vi imorgon helt enkelt. Får vi se hur snövädret tar sig. Tack för ikväll, Emily. Siva Erik, Blåval. Tack för ikväll, Werewolf. Herr Bengtsson, Kassettband. Tack för ikväll, Empress. Bra där, Empress, med VIP-badgen också. Belysning, tack för fel. Och Grus, Ove, jag såg vad du skrev på Messenger där, så den, det får vi kika ifall det är okej okay med bit-alerten. Tack för kväll, Grus, du somnade i soffan. Tack för kväll, Ragovit, och tack för i afton, Tyrolore. Starka användare av chatten. Oja. Vi avslutar streamen precis som igår med titelskärmsmusiken till Alfred Chicken. Ciao!